Herre, jag trodde inte ni skulle komma. Jag har inte mer brott än att jag kan äta här med dig, kära vän. Jag tog med lite mat. Åh. Är det något som bekymrar dig, Quasimodo? Oh, nej. Åh, det är det. Jag vet det. Jag tror du gömmer någonting. Oh, nej, herre, jag... Det du äter ju inte, pojk. Mm. Väldigt gott. Så gott. Kärnor. Vad är annorlunda här inne? Inget, sir. Är inte den här ny? Den är mycket bra. Påminner mycket om Sigena-flickan. Jag förstår. Du hjälpte henne att fly! Och nu står hela Paris i brand på grund av dig! Hon var snäll mot mig, herre. Din idiot! Det var inte snällhet, det var slughet. Hon är sigenare. Och de vet ingenting om äkta kärlek. Tänk, pojk, tänk på din moder. Vilken chans skulle ett missbildat barn som du haft med en sån förrädisk hedning till mor? Men oroa dig inte, Quasimodo. Esmeralda försvinner snart ur våran liv. Jag ska befria dig från hennes ondhet. Hon ska inte plåga dig mer. Vad menar ni? Jag vet var hon gömmer sig. Och i gryningen anfaller jag med 1000 man.